God morgon vloggen. Ja, nu är det så att idag ska jag åka till stan. För jag ska göra en, vad fan heter det typ, efterkoll typ. Igår så var jag och laserade mina ögon. Så idag ser jag fett nice, fett bra. Helt sjukt, alltså det har inte ens gått 24 timmar. Och mina ögon är helt, jag vet inte hur fan man ska säga. Jag har jävla stålmannens syn. Så nu behöver jag inte briller på briller, utan nu har jag bara ett par briller. Så nu kommer ni slippa se de här dubbelbågarna som brukar stiga fram här. Så jävla skönt! Ja, så jag ska väl åka dit och kolla så att allt är ok och ser bra ut. Och sen blir det nog att försöka väcka Virre eller Erik eller någon annan. Fan, jag är hungrig, men ingen annan är hungrig. Jävla dålig timing. Så, ja. Det är väl planen än så länge. Försöka hitta något matsällskap. Och ja, kanske tvätta av den här också. Den är ju ganska skitig. Das Subaru. Jajamän. Så. Jo, som sagt. Jag skulle söka matsällskap. Och det var det som ringde just. Så det blir inte att väcka Virren, tror jag. Han är så himla seg. Så det var Hanna som ringde. Så de, ja, då blir det mat med hon istället. Och vart vi ska käka och vad vi ska käka. Ja, på en annan femma. Det har jag ingen aning om vad det blir. Så, hörs sen. Tjo! Sådär ja, då har man varit och pressat lite sushi. Det var nice, det var gött som fan. Då är bara röra sig hemåt en sväng. Springa ut med hunden och... Åh jävlar, tung dörr. Och sen springa ut med hunden och ögondroppa lite grann. För när man har gjort den här ögonlasergrejen så måste man typ ögondroppa 6 gånger per dag. Så ja, det är väl det som händer. Sen åker till garaget. Virre ringde just. Han har varit hämtat sina bälten, tror jag det är. Jag vet inte, några jävla paket. Så vi får se hur det går med dem och om de är snygga. Och ja, jag kan då intyga om att de är garanterat olagliga. Det gäller ju Virre, så då lär det säkert vara något olagligt. Jajamän, så vi får väl hojtas vid sen då. Tjo! Vad händer? Vad händer i garaget, bre? Tjena. Tjena, tjena. Går det bra? Ja. Hyfsat. Ja, ja, fan vad nice. Och byta bälten. Klappa dit mina bälten. Jaha, blir det bra då? Ja. Det är fan. Det måste man ju få kika på lite. Det är ett på andra sidan som är klart. Ja, ja. Vart är Fagnell då? Jaha, jag såg att hans bil var där ute. Ja. Oj, oj, oj! Böterna. Jag vet inte om jag vågar. Snyggt! Ja. Old school jävla Japan-titan. Ja. Titan.
Gött, gött. Åh, de här är lagliga har jag hört. Här bak var det tomt. Sånt som händer. Ja. Ja. Oj, oj, oj. Vad har du gjort då? Jag har hjälpt Hanna och bära upp några möbler och ja, tittat på datorn. Typ till hennes balkong och grejer. Det var jobbigt. Det var typ det jobbigaste jag gjort idag. Ja, har det hänt något mer här borta då? Nej. Estos del. Boys, vad gör ni med bilarna? Måste komma hit och göra någonting. Ni kan inte vara lika slö som jag. Oops. Visst blir du klar till ikväll då? Det är ju provkörning ikväll. Ja. Summer burnout. Jag tror det kommer någon. Någon idiot här. Hallå va? Vad gör du då? Vad händer? Jag vet inte. Hallå. Tjena. Va? Hon är ledig. Ja, men vi jobbar ju. Det är övertid. Ja, ja, ja. Vi ska se på när vi jobbar. Ja, du ser, jag har ju arbetskläderna på mig. Nu jävla sätter vi igång. Mm. Han du förbi bolaget då? Klart jag gjorde. Ska jag swisha till dig? Ja, om du vill ha dem där. Du handlar till mig också. Ja. Mm-hmm. Mm. Ja, det blev ett handflak åt dig. Oho. Ja. Nu ska jag hitta på mig. Du ska supa idag. Ska vi supa idag? Ja, det är ju... Fredag då? Är det torsdag då? Och satan, jag trodde det var fredag då. Jaha, det... En dag till sen. Ja, ja. Ja, men det är en dag imorgon då. Ja, det är en dag imorgon då. Ja. Kör på. Mm-hmm. Jag tänkte typ ta det i lugn och fredag. Nice. Ja. Alltså den här avteckningen, den är bra. Jag provar den på mina händer, det ramlade av hud. Jaha. Bra skit. Rört av den. Hudrengöring. Går det nog bra? Ja. Blir det nog rent? Men era hästkraften. Jävla tok. Hur går det för du? Ja. Sitter du? Ja. Sitta still bälten. Ja. Det fan var nice. Ja, nu är det bara röret där bak kvar. Ja. Eller, som håller i allt. Ja. Halvburen. Ja, vad säger du? Hur öppnar man då? Oj! Fy fan, because race car. Ja, men det blir gött. Ja, då sitter du still i alla fall när du flippar den här. Jag ska inte flippas någonsin. Stacka shit! Fy fan. Syns i dimman. Det här är bastu. Ja. Blev det nog bra där borta i hörnet? Jo, oh, jävlar. Vi måste ju spola loss det, men... Ja. Man börjar ju i alla fall se vilken färg bilen har varit. Ja. Oh. Vet du, gamla ägaren har inte sett något utrymme på den här. Det har jag inte gjort. Va? Det har jag inte gjort. Vi behöver inte hänga ut det här, vi kan ju bara snacka om gamla ägaren. Ja, eller hur? Ja. Ja, alltså... Vi skyller på förra ägaren och inte förra ägaren. Det tycker jag. Men ja, när kommer du ha igång det här då? Ja, gå och titta på motorn. Den börjar nästan bli klar och så byter jag jobb och så får jag en slutlön och så har man ju råd med två i sätet och så bara ja. Ja, fast om du ska ha motorn där bak så är det ingen idé att köpa en två i sätet. Om du ska ha en två i sätet så är det ingen idé att bygga på motorn där bak. Nu är färdig. Den där? Ja. Det är nu byta kontringar och packningar i hela motorn och allting. Det är redo för att hinka i. Måste ge mig en genomgång på den här motoren sen. Jag har bara sett den i delar. Va? Hoppa! Fy fan, då tänder du till. Ja. Nej, med kamremmen är på plats. Nice. Fan vad snyggt det blev med polerat. Polerade lock. Den där ska jag egentligen kika det så att jag har rätt ventilspel.
Det är toppen jag köpte av dig. Mm. Men den hade dåliga kammar, så jag tog några andra kammar jag hade. Ja, yeah, de gamla typ. Bottendelen har nya lager. Oho. Nya slangar till turbo. Ja. Yeah. Det enda jag ska göra är att fundera hur tändningen ska funka med nya sprutet. Mm. För den har ingen saknad tand på triggerhjulet. Ja. Yeah. Men annars så är tanken... Sen är det bara klarlackar de här. Det är ju nice. Ja. Det ska ju vara lite flashigt. Tanken är att vi ska köra sådana spolar Oskar kör. Ja. Yeah. Och... Här är bara en Bors. Vaggspolar. Ja. Yeah. Någonting måste ju vara VAG på bilen. Sen måste jag polera klart den här, men det är en annan femma. Så cirkus snör. Förbannat. Ja, yeah, en trasig vägen bara. Jo, jag kom på det. Trasig. En trasis. Så. Sådär ja. Så, och så hade vi ett till rör. Nu ska gå över. Det där. Jo. 3000 rör. Typ just så att den inte tar. Mm. Ja, ja, alltså jo. Det är gode på... Ja, ja, det är på det berömda. Ja, det nu är inte det. Den där nedtryckt i botten heller. Ja. Här har vi en köttkvarn. Titt. Så stoppa inte ner fingrar här. Stoppa ner snoben där. Då har man ingen kvar. om man inte heter Stor Erik, då har man halva kvar. Ja, vad fan. Eller Storkuken Vere. Kan vi testa? Nej, men den hade ju en jätteledsen remskiva som jag tog och bytte ut. Den där var ju den tidigare. Ja, just det. Så. Det är på med grenrör och annat sånt där jävla jävla. Måste ju lacka remskiva. Men jag ska inte köra med den här motorn för länge. Jag är typ glad om den startar och går sönder. Då har jag ju faktiskt anledning att börja bygga. Sant. Du kan kränga iväg den. Om det är någon på... Det här är den kulaste grenrör. Om det är någon på vloggen som vill köpa så finns det en 7M här. Fundera på den i BMW. Oho, det hade varit grejer. Hade fått bra vrid i alla fall. Ja. I 37M liksom. Mm. Åt vilka håll ska den sitta här? Jag tror att det är sådär. Förbannat. Det är bara mismatcha lite grann. Men, ja. Nej, det måste ju vara åt andra hållet. Turmon kan ju inte vara sådär långt monterad. Hoppas jag då. Okej, sant. Något sånt. Eller? Ja, jag vet inte, men den ska i alla fall sitta på den här sidan. Det kan vi vara överens om. Ja, nej, den ska sitta åt andra hållet. Nej, men det är bara att komma på. Va? Ja, fel sida. It's not on the right side. Nej, men vi kommer på var alla slangar ska gå. Det finns lite frågetecken. Ja. Ja, men det blir härligt. Men vad är en japansk bil utan frågetecken? Sant, sant. Frågetecken och utropstecken. Nya pekningar och grejer. Super. Ragget, ragget. Stiligt. Ja, det måste det ju vara. Ja. Men du ska köra 2G i den här. Och inte 1G. Nej. Jag diggar ljudet på 1G. 2G har typ just den effekten som jag kan regga in där med en 30% höjning. Ja. Så då kan jag nog klara mig på bara regga. Virre, kör du åt 2G? Nej du. Är du? RB. RB 2JZ. Ja, exakt. Ja. Förbannad. RB 2JZ. Ska på Malmö Raceway. Hur många JCs har du i bilen? Jag har två. Två JC och en Rihanna. Har du orkester där i? Det gör du. Mm. Oj, oj, oj. Snart skickas den här iväg. Mm. Sen kommer den aldrig tillbaka. Då åker vi hem till den. Ja. Men det blir nice. Det blir gött. PBZ, hoppas att ni gör ett grymt jobb. Annars kommer Adam ha ut er på. Ja, annars kommer Virre med kniven och då blir det inte kul. Virre med kniven. Ja, det är rätt kul, bara man inte blir av idag. Sant, sant. Kul att titta på. Det är familjeupplevelse. Skratta lite grann. Ja. Det är fan. Mm. Vad är planen idag då? Vad gör vi? Jag vet inte. Alltså jag hade ju ändå en schysst kompis som var och handlat mig idag på bolaget. För jag trodde att det var fredag idag. Sen så var det ju torsdag idag. Och du har bestämt dig för att vi ska dricka lite? Ja, alltså man måste ju. Om man har satt det så måste man ju. Lite grann. Man får inte vara den som är där. Nej. Virre dricker om jag bjuder, sa han.
Vi får väl se hur det går då. Jag köpte så mycket bildelar så att jag... Ty man har black card. Ja, visst fan. Nej, det är bra. Är det bra det där? Vad är det? Är det någon japan till det där? Ja, det var lite iste. Oho. Med granbarr och grejer. Smaka. Vanligt grönt te, fast iste. Ska vi se då. En review på den. Vi får se om man dör eller inte. Ja. Med honung. Eller hur? Funkar. Det står ju with honey. Ja. Ja, det funkar. Ja, fast jag tror ändå de har blåst det. Det är ingen is igen där. Ja. Det är ljummen. Ljummen te. Ja. Får jag se när Speed Freaks of Sweden kommer att hämta den här. Förhoppningsvis. Tror du det? Tror han kommer någon gång? No comment. Ja, vi får väl se, vi får väl se. Ja. Och jag kollar på lite andra bilar, ja. Jag behöver en brukis. Sen behöver jag en sommarbil. Mm. Så jag ska bara hämta två bilar. Men frågan är ju bara att, vad för några? Jag bjuder på en. Jag bjuder han ganska jävla bra ändå. Men jag fick den inte. Han väger att sälja den åt mig. Röken i skajan. Nej. Så jag bjuder han ju fan 300. Och han väger ju mig. Det är fan dålig stil. Hur ska vi lösa det då, Vere? Men har du får... en till bil där. Inte som att du ska köpa. En till? Den andra. Ja, den. Det är som det. Ja, just det. Alltså den var helbyggd. Mm. Eller betvande. Jo. Den andra var inte det, va? Botten och toppen och grejer. Ja, ja. Den andra var inte botten. Nja, men de var typ lika, men ja, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Det var ju det ute i hastighetsmätet och grejer. Ja, det kan ju han titta. Sant. Vi har ju det lödmaster där borta. Ja. The technical nerd. Ja, nej men ja, vi kan ju bränna den. Den var god. Ja, så den var så jävla fet. Det är så jävla bra att åka med den också. Jag vet inte. Ja, vi får se vad det blir helt enkelt. Ja. Som brukis vill jag i alla fall ha en A6, en Audi, en 3.0 diesel. Så man kan dra ett släp och bara hooka på vattenskotern. Tunga stenar. Ja, så man kan jobba med tunga stenar. Bra med vrid. Ja. Och så vill jag ju ha 3 liters diesel. Det får gärna vara automat, alltså. Det ska ändå bara vara brukis. Jag behöver ingen manuell. Manuell, då kommer jag bara leka sönder det. Det är alltid så. Bara, oh, kolla, jag har manuell. Nu kör vi. Vi rejsar lite. Men hallå, fast min gick ju bra. A5 vore ändå fint. En A5, va? Så nu slaktade den. Ja, vi har ju redan slaktat en sån. Visst en A6 också. Ja, men du kommer ju en favoritrepris. Vi har slaktat... Ja, vi slaktade en A4. Förutom den vi körde över. Vi har slaktat en A3. En... A4, A5, en A6, A7 har vi inte slaktat. Har du A8, slaktar du den? Ish. Ish. En A1 har vi inte slaktat. Visst har vi inte det? Nej. A1. Jag slaktar dig om du sätter dig bakom ratten på en A1. A1. A2. A2, men de är för nya. De har vi inte. De är fett gamla. Ja. Det är ja. Men matcha A-klass med ägget. Ja, just det. Det är nu. Ja, just det. Ja, okej, då har vi A1, A2, A7. Ja, sen såklart RS-modellerna och R8 och Q-modellerna har vi inte heller slaktat. Men de vanliga modellerna, de har vi testat krocka med. Mm, det har vi gjort. Ja. Så jag vet inte vad man ska säga om det. Audi håller, för här står vi. Än idag. Wow. Shout out till Audi. Ja. Så jag vet inte vad planen är nu, men vi får väl se senare vad som händer ikväll. Det är ju gode bra väder än så länge, så vi har ju ett tag kvar och ja, fundera på vad vi ska göra. Kanske få ut med Party 500 och testa om den är krocksäker. Kanske man har det. Ja. Vad säger ni då, boys? Eller Virre, är det dags för Biltemakörv? Du ska inte med. Ska du med på Biltemakörven? Ja, kanske. Biltemakörv. Jag vet inte, va? En sån där stor.
Typ. På tak eller fan. Har du bombat låda i din bil, Fagnar? Ja. Ska vi åka? Ja. Kom då, då åker vi. Because race car. Är det någon som ska? Ja, ja men bra, då åker jag med dig. Ja, det är fan. Jag har för mycket skrot i min, man ryms inte. Jag måste städa. Let's go! Åh jävlar, här är man blöt. Fy fan. Ah! Vad gör du? Du är jävla tokig, du ska bara spruta på allt du. Sån jävla vovve. Snygga rims du hade. Mm. Vad säger du, visst hade du massa material och grejer så då blir det en vårträff en del två. Ja, det kan ju vara bra att ha. Nu jävlar ska vi åka fort. Vi ska åka polisfart har jag hört. Frifart. Är det frifart? Ja, det här är ju polisens nya så här, outfit. Ja, jag förstår det. De måste ju passa in bättre på söder. Det är bra att åka med civilare. Vad säger du, Vire? Sitter du fint där bak? Nu ska vi skicka in dig. Det vanliga, va? Skicka in dig till jail. Är det vanliga? Ja. Sitta bak sätet, vet du. Än man får göra oss hos polisen. Vad säger ni grabbar? Biltemakör. Mm. Skål. Skål. Jag hade också en reserv som jag. En liggande stära. Vad hittar ni för grejer då? Hittar ni något bra? Mat. Mm. Mat. Vad hittar du för något? Dam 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 dam. Jaha. Tror det funkar då? Kanske. Kapa svetsa om. Spränga någonting. Typ. Det blir säkert bra. Vänta bara. Skyline sprängtest. Street Royals.